Var det surt? Vad säger du? Ja, men låt dem vara. Du har ju fått den där. Du ska smaka. Ja, Viktor Vad smakar. vad smakar det? Ja, gör så här då. Du kommer inte äta upp hela den där i alla fall. Kom igen. Så, Men, ge den till Viktor. Tack. Får jag den där som du har ätit på? Får inte jag den där för? Okej. Ta den här då. Oj. Är det mumsigt? Kom. Var det gott? Use yourself to dance.